Toppen av häståsen till bilarna. Det är lite platt på mitten, så om det bara spolar förbi. Det kommer bli utför på slutet på början. Åh! Fy fan vilka stigar! Vilket flow! Ja, det här är magiskt. Biten är lite platt här. Bilarna är inte så åka slutet. Som jag sa, lite trampa här innan. Sen är det bara ut för sen hela vägen ner. Men det är ändå lite fart ändå. Det är inte det här tråkiga stökigt trampa man har hemma. Man har ju ännu ett flow när det är platt på något sätt. Oj, pedalen slog i det. Jag bara rullar lätt så jag åker. Jag kommer Max tycka att jag jämrar mig så fan. Men innan har jag cyklat en jävligt lång sträcka, så jag är rätt trött redan i kroppen. Snart är vi uppe vid punkten där det bara ut för sen. Så bara upp här. Jag rullar lite ut för att samla energi. Det är upp. Resten av utförsträckan. Bara stanna här lite och vila lite. Nu blir det ut för. Mina ben. Helvete. Oh.